Hej och välkomna till Västerås och till oss på Mälarenergi. Jag heter Mattias Edelborg och jag kommer att vara er guide på detta digitala studiebesök på vår nya panna Block 7. Block 7 som vi ser här i bakgrunden. Vi står just nu på vår gamla kraftverk. Och vi kommer snart gå över till bränsleberedningen där vi kommer följa bränslets väg in mot eldstaden och sen vidare med rökgasen till rökgasreningen och skorstenen. Välkomna! Nu befinner vi oss på vår bränsleyta. Och här lagrar vi då det inkommande bränslet. Lagringskapaciteten på den här ytan är ungefär 8000 kubik. Vilket ska motsvara då två båtar med returflis. Runt den här bränsleytan så har vi en 5 meter hög mur. Dessutom 5 meter högt dammnät. Och på muren så har vi då dessutom vattensprinklingsutrustning för att befukta bränslet och bekämpa dammet som virvlar upp. Nu befinner vi oss vid mottagningsfickan. Och här tippar då bränslebilarna och hjullastarna bränslet ner i fickan. Volymen är 400 kubik. Och mottagningskapaciteten är 700 kubik i timmen. Under 2020 så har vi förbränt 233 000 ton bränsle här på Block 7 och det motsvarar 847 GWh. Efter mottagningsfickan transporteras bränslet till sållhuset där överstort material sållas ut för att krossas i en parallell linje. Krosskapaciteten är 250 kubik i timmen och den kan även matas med en separat ficka. Bränslet passerar även två stycken magneter för att skilja av det magnetiska materialet i bränslet. Efter den hanteringen så innehåller bränslet maximalt 1% magnetiskt material och 1% andel över 100 mm. Efter sållet så transporteras bränslet upp in i lagersilo 7. Lagringskapaciteten är där 6000 kubik, vilket motsvarar ungefär 1,5 dygns maxproduktion. I silon så sitter en utmatningsskruv som matar ut bränslet ner på en bandtransportör som ni ser här på bilden. Kapaciteten på skruven och bandtransportören är 350 kubik i timmen. Normalt är bränslebehovet cirka 200-300 kubik i timmen. Bandet passerar ytterligare en magnet och svavel tillsätts även här på bandet för att bekämpa korrosionen i pannan. Inre bränsle består av två stycken parallella linjer som vardera har en kapacitet att försörja pannan på full last. Bränslet som kommer med bandet från lagerkilon fördelas mellan två dagsilos, även kallat simsilos eller pannhussilos. Dessa är på 150 kubik vardera och är placerade i en utomhusmiljö för att minska risken till brand och explosion. Efter silosarna så transporteras bränslet via skraptransportörer till doserskruvarna som är 8 till antalet. De är alltså 2x4. Och sedan matas bränslet via slussmatare ner i bränslestupen in i eldstaden. Med denna utformning på bränslesystemet så bör pannan vara mindre känslig för stopp på enskilda objekt i bränslesystemet. Även eldstadens utformning gör att driften på tre stup inte påverkar pannans prestanda nämnvärt. Pannan består av en eldstad, en enkelcyklon, en sandlåsöverhettare, det är konvektionsöverhettare, förångarpaneler, economizer och luftförvärmning i två steg. Panna 7:s eldstad är 10 meter bred och 10 meter djup. Och 27 meter hög. Pannan är murad från dysbotten och 10 meter upp. Från den övre murningskanten är panntuberna svetsade med inconel 3 meter upp. Annars är materialet i panntuberna 16 MO3. Rökgasen från eldstaden leds ut till en cyklon där sanden skiljs av. Eftersom pannan är klassad och designad som en sandförbränningsanläggning så håller vi 850 grader i eldstaden. Här är överhettarna och dess ångsotare. Ångflödet är 58 kilo i sekunden
och trycket är 90 bar. Efter cyklonen passerar rökgasen skyddsförångare för att få ner temperaturen till 720 grader innan överhettarna. Konvektionsöverhettarna är 3 stycken. Det är 1A, 1B och 2. Den mättade ångan från domen flödar in i överhettare 1A som är placerad horisontellt i rökgaskanalen. Värmeväxlingen sker med ströms rökgasflödet. Utgående ångtemperatur är cirka 345 grader från överhettare 1A. Därefter strömmar ångan in i överhettare 1B som är en motströmsväxlare. Utgående ångtemperatur är cirka 375 grader. Nästa steg i överhettningen sker i överhettare 2 som också är en motströmsväxlare. Utgående temperatur är cirka 387 grader. Den utgående rökgastemperaturen efter dessa överhettare är 520 grader. Materialet i överhettartuberna är 13 krom MO4. Under cyklonen sitter sandlåsöverhettaren som även kallad Intrex. Och det är det sista steget i överhettningen. Överhettningen sker med hjälp av den avskilda sanden från cyklonen. När sanden har passerat överhettaren flödar ner igen i eldstaden. Den utgående temperaturen på ångan är 520 grader. Sandlåsöverhettaren är ganska högt placerad jämfört med eldstaden. Och detta då för att förhindra att material flödar från eldstaden in till överhettaren. Den termiska effekten på pannan är 150 megawatt. Men de tester vi gjort har visat att det finns gott om utrymme för att öka lasten. Ångan efter Intrex-överhettaren leds till turbinen. Turbinens maxkapacitet är 61 megawatt, vilket möjliggör framtida effekthöjningar på pannan. Normalt körs turbinen på 51-52 megawatt vid pannans fullast. Efter turbinen passerar ångan varmkondensorerna och producerar på så sätt 100 megawatt fjärrvärme. När turbinen inte körs på grund av produktionsoptimering så värms fjärrvärmen i en direktvärmare. Under 2020 så har vi producerat 524 GWh värme och 169 GWh el. Efter överrättarna passerar rökgasen konvektiva förångarpaneler och därefter Economizer-paketet. Vi har valt att inte installera SCR utan vi förlitar oss på SNCR-tekniken för att bekämpa NOx. Möjligheten att installera ett SCR-aggregat finns fortfarande dock kvar. Efter Economizern passerar rökgasen ett luftvärmepaket via en gas-gas-växlare. Nästa luftvärmningssteg består av en indirekt krets där vatten cirkulerar mellan tre växlare. Den första växlaren tar ut energin i rökgasen, nästa växlare lämnar över värmen till luften och den tredje värmer vattnet med hjälp av hjälpånga. På så sätt blir pannan både lätt startad och får en stabil rökgastemperatur innan rökgasreningen. Från botten av eldstaden leds askan ut i 5 stycken bottenaskskruvar till en gemensam transportör. Dessa transportörer är vattenkylda för att kunna ta värmen från askan. Innan askan går till bottenasksilon så passerar det en sikt för att möjliggöra återvinning av sand till eldstaden. Nu befinner vi oss inne i rökgasreningsbyggnaden. Här kommer rökgasen från pannan. Kalk och aktivt kol doseras in i rökgaskanalen. Avskiljningen sker i 3 parallella slangfilterkammare. Där har vi slangar som är 12 meter långa och består av PTFE. Det är totalt 1620 stycken slangar som är uppdelade på de här 3 kamrarna. Och de klarar 50% nominell last per kammare. Efter slangfiltret passerar rökgasen rökgasfläkten och leds sedan in i skrubben för ytterligare rening. Reningen sker i 2 steg. Först ett surt steg där pH är cirka 2. Och sedan ett neutralt steg där pH är 6,5. Vattnet i den neutrala cirkulationskretsen passerar en fjärrvärmekylare med kapaciteten på 31 megawatt. Från denna krets leds vattnet till vattenreningen
som består av ultrafiltrering, omvänd osmos och EDI. Vattnet efter reningen förs tillbaka till pannan som spädvatten. När behovet av spädvatten är lågt så går vattnet till fjärrvärmesystemet eller till recipient. Våra utsläpp under 2020 har varit för NOx 42 mg per normal kubikmeter, SO2 strax under 1 mg, CO 17 mg och stoft 0,1 mg per normal kubikmeter. Vattnet från det neutrala steget används också till att befukta förbränningsluften som sker i den här uppfuktarcylindern. Här avslutas rundturen. Jag hoppas att den har gett er bra inblick i block 7 och block 7s uppbyggnad. Ni är hjärtligt välkomna på ett fysiskt studiebesök när restriktionerna släpper.